Ja, där uppe. Nej, där dog jag. Jag ska försöka rassa dig. Vart är du? Där. Well. Jag har bara ett sall. Det är dumt. Wow. Vad är det? Vad dåligt. Laddar om igen. På ryggen! Ja, jag fixar han. Ryggen. Måste bara ladda om. Ryggen död. Alldeles gott. Försök att tala nästan bra fram som möjligt. Jag skulle vilja kuta dit och sätta lite minor. Det är väl så. Jag testar. Vad säkert de dör. Oj, nu är de här. Sniper sen. Sniper i ryggen. Är det en kvar? Bom. Fan, tog snipern i ryggen vägen. Yes. Ja, bra. Ja, jag fick en. Nu kommer de här igen. Ja, en gick på en. De borde ju gå på dina miner. Oj, här kommer värsta bossen ju. Oj, det är en annan här som har 100 miljarder i liv. Jävlar. Laddar om. Ja, ah, detta antar jag. Oj, nu måste vi hitta detonatorn. Bra. Jag har sniper i ryggen. Jag laddar om också. Sniper i baken. Nu är det kört. Fick du han? Jag tar han nu. Så. Nej, jag har inte kollat på fan dock. Här är detonatorn. Jag tar han. Han dör. Men jag går av den fort då. Men jag är vid bron. Nu är det 8 sekunder kvar. Jag har dykt. Det är bra. Jag har dykt. Ja, det har varit lite hetsigt där. Väldigt ologiska explosioner med tanke på att det ut riga bomber på tre specifika ställen. On with it then. Jävlar, nu ser jag snipers, du. På berget? Uppe till höger. Ja. Öj, där. Uppe på det här berget. Jag tog han. Ja. Det får vara bra uppmärksamhet tror jag. Får se vilka smyger nu. Ja. Nej fan, de är rätt uppmärksamma. Åh, kommer den där jävla babian. Alltså. Mm. De kommer ju med machete. Laddar om. Åh, vad skönt. Vem var det som sprängde där? Jag försökte men jag misslyckades. Vad fan. Det var ju vad som gjorde jävla vad. Daniel tog över kniven. Vad fan. Skjuta ut på galet. Åh jävlar. Nu går det. Nu är det ju för fan Serious Sam-varning här. Kommer stormande bara. Nej, han hackar. Fan, gömmer jag mig bakom värsta koks eller vad fan är det för något? Oj! Nu laddar jag om mig. Så
alltså, det kryllar jag av dem. Tror du att du kan rassa mig över mig, eller? Ja. Ja. Nej, jag rassar dig, ja. Är precis bakom mig? Nej. Jaha, låg du bak? Ja. Alla rassade. Försök beställa vid den här maskingeväret, någon. Ja. Det går inte, är hon här? Okej, han dör inte av den. Han är brottig. Hej, här. Wallbang genom en palm. Vi ska träffa dem i huvudet, okej? Åh, oh, jävlar. Nu är ni. Är det slut? Så vad buggar i kontrollerna? Buggar ju sånt. Ja, det buggar. Det hoppar typ på sikt. Ibland när jag zoomar in så kan jag inte zooma ut. Oj. Nej, då får man trycka igen. Oj. Vart var han? Så jävla sol. Oj. En hund. Jävligt. Kom den från ingenstans? Alltså den håller sig inzoomad för fan. Ja, men det är något varje gång den jävla trumman slår, vet du, så är det något buggtrumma. Men dö. Laddar om. Men jag sitter fast. Sniper. Fick nej. Fram, så. Tack. Jag spränger tunnan. Alltså den skjuter jag sig själv också. Nämen, det är slut på skott. Ett skott. Boom. Det är också skott. Sniper, vart? Han fick en granat i sig. Kommer komma i ryggen på oss, nej. Jag sista maggi nu, sen lär jag ha ammo. Ja, nu har jag slut på ammo. Fan vad bra. Jag får ta en AK då. Fan är det? Skjut. Jag måste ha ammo. Fan ska jag få tag på det här då? Skit bra. Du får ju ny AWP sen. Oh shit! Oh, en heavy. Kniva han. Ja, oh, det gick ju bra. Nu står upp av cowboyen. Men det gjorde han också. Mm, härligt. Nu fick jag ammo. Hur då? Det är någonting här. Nej. Här ska vi göra. Här ska vi nog svetsa. Bränsle. Försvara generatorn till set och kommer dit. Vi väntar på set och han kommer nu. Oj, akta! Man stormar som dåre.
Gå! Jag måste svetsa. Jag håller svetsningen och grejer. De kommer från sjön nu också. Kolla om du kan ta med snipe. Jag ser om jag kan plocka en lilla Lars här. Härligt. Oj. Nu kommer de ju här också. Vänta, ryggen. Laddar om. Ah! Hund! Fan, ska jag slåss med hunden då? Nej. Nej, jag dog. En hundjävel. Oj, nu är det en sån där heavy här. Ja, jag kommer. Oj, shit. Åh, bra, han har ingen håll. Nu dog han. Båt. Båt igen. Måste ladda om, sniper. Oj. Han skjuter som fan på den här. Laddar om igen. Äh. Ta till kniven. Watch it. Here we go. Alltså när jag har sett tre snipeskott i huvudet på honom. Ja, man har en sån där järnhjälm tror jag. Oj, jävlar vad han flög. Alltså, han studsade på huvudet. Åh. Skaplig. Det är perfekt att ha en av varje så här sniper och alla sprängningar. Ja, okej. Achievement unlocked. Ja. Man får något för att skriva. Precis. Speciellt i Uplay. Ja, vad kul. Visst, det här var för ösigt.